Kulturminister Lena Adelsohn Liljeroth, välkommen, som ska inviga den här satsningen Plats för barn. Välkommen. Tack så mycket, Elisabeth. Jag kan säga att när vi började prata om det här för ganska länge sedan så behövde jag ingen som helst betänketid. Det känns fullt naturligt att vara här. Och att jag uppskattar det arbete som ni gör, det vet du redan. Barns och ungas rätt till kultur har varit, det vill säga, min huvudsakliga prioritering under åren som kulturminister. Och jag kan också se hur mycket mer som faktiskt görs nu när det finns ett nationellt mål som alla i någon mening ska förhålla sig till. Men det här med läsning, det är något alldeles speciellt. Vi svenskar är faktiskt mest, tror jag, kulturaktiva i hela Europa. Det här är siffror man räknar fram nere i Bryssel på EU-kommissionen. Men man kan inte slå sig till ro med det. Elisabeth talade om litteraturutredningen. Vi har sett undersökningar sedan tidigare som visar barns och ungas minskande läsande. Vuxna läser fortfarande bra och läser mer, men det finns starka skäl till oro när det gäller just barn och framförallt när det gäller pojkar. För att kunna läsa, skriva, använda språket, hitta nya ord och ge sig själv huvudrollen i sitt liv och kunna vara delaktig i samhället, det är avgörande. Det här är en demokratifråga, men det handlar också mycket om lust. Och det är lusten som ni så väl arbetar med. Jag har fått äran att avfyra någon form av startskott, jag vet inte riktigt hur det ska gå till, för den här satsningen Plats för barn. Ett väl valt namn, tycker jag också. Jag fick också information om att i Sol här, där you are, happy to see you again. Please step forward, I must see. I Sol fick ju, som ni vet, Astrid Lindgrens pris i våras. My grandchild is one of your many new readers. Please sit down. We're happy to see you. Och sen finns också den här utställningen som några av oss, och Elisabeth nämnde den också, med illustratörer som visades upp i Bologna i våras när man firade 50-årsjubileum och där Sverige faktiskt var, ska vi säga, huvudgäst. Och det gav goda möjligheter att berätta om hur vi gör, inte minst när det gäller barnböcker och illustratörer, men också naturligtvis att ta med impulser. För även om vi kan mycket och gör mycket så har vi också mycket att lära. Plats för barn, givet. Men det är ju också så att sånt som är självklart är väl kanske ännu viktigare att uppmärksamma. För det finns alltid en risk att man slår sig till ro och tycker att det där löser sig självt. Det handlar om läsande, det handlar om demokratiarbete, men det gör inte det. Just sådana frågor måste man hålla aktiva, aktuella, kanske mer än många, många andra. Och då behöver vi hjälpas åt. En hel del sker i skolorna. Vi har presenterat nu en ny litteraturproposition där skolorna ska arbeta mer, biblioteken ska arbeta mer, men även vi, om man får kalla det så, vanliga människor. Vi som kanske har barn, barnbarn, syskonbarn, grannbarn, vi kan göra mycket. Politiken kan göra en hel del, men inte allt. Och när just att få igång högläsandet, samtal om böcker och få de här fina stunderna tillsammans, där krävs en helt annan form av satsning. Och mycket av det gör ni i läsrörelsen. Jag tycker också om ett motto, ge ditt barn ett språk. Och det här handlar om tid och resurser.
När läsrörelsen förra året presenterade siffror som visar att allt färre barn eller föräldrar, att allt färre föräldrar läser högt för sina barn, så blev det något av ett chockartat uppvaknande, tror jag, för många. För det är inte så att föräldrar inte bryr sig om sina barn. Det är inte så att det inte finns böcker, att det inte finns bibliotek. Men vi har en tendens att kanske prioritera annat när tiden inte räcker. Men det finns inget viktigare. Och det är inte bara föräldrar, utan det är alla vi andra också. Nu kommer ni att arbeta vidare med det här. Vi har också en seminarieverksamhet här på bokmässan. Imponerande med allt från folkkära författare till forskare och, jag är säker på, också politiker. Och vi jobbar alla åt samma mål. Och då vore det 17 om vi inte skulle kunna vända den här trenden. Öka läsandet, inte bara hos vuxna, men framförallt hos barn och unga. Naturligt, avslutningsvis, att startskottet för den här satsningen går här. Och varmt, varmt lycka till i ert arbete. För det här är en av de viktigaste uppgifter vi har. Stort tack! Först så vill jag tacka Johan Unänge, som inte bara är en omtyckt och läst författare, utan också, ska jag säga, väldigt engagerad, har tagit sig an det här uppdraget. Hängiven. Ja, hängiven sannoliken. Därför att det är inte helt lätt att komma in i en skola. Du har kanske en lektion, möjligen två. Det ska passas in i annat. Eleverna kan vara på olika humör. Och jag har sett hur du fått klasser som ibland suttit lite tillbaka, lutat sig framåt. Och sen nästan tävla med varann om att berätta om hur mycket de gillar att läsa. Och kopplingarna som du också har gjort till idrottsvärlden, och med mycket humor, tror jag har ändrat synen på läsande och böcker hos väldigt många. Och roligt också att se hur många hängivna lärare och skolbibliotekarier det faktiskt finns. Så att varmt tack från oss alla för det som du har gjort under de här två åren som en resande ambassadör. Det är en fin titel och en värdig titel. Du ska få, förutom säkert applåder, jag fortsätter. Ja, vi kan behöva flera kanske. Ska vi få blommor? Får se om du vill ha dem själv eller om du känner för att skänka bort dem. Och en medalj. Oj. Läsambassadör, står det på den här, 2011 till 2013. Jag ska fästa den för dig. Fantastiskt. Och nu får du kanske mer tid över till eget skrivande. Jag vet inte om du vill säga någonting också. Jag ska jättekort bara säga att det har varit fantastiskt kul. Jag känner nu som ett tydligt tecken på att det har hänt en massa saker. Att det känns som att jag vinkar åt nästan alla som är på mässan. För jag har träffat oerhört många människor. Och jag hoppas att, jag vet inte min del i det, men det syns ju tydligt på i år att väldigt mycket handlar om läsning och ungas läsning och brist på intresse för läsning och sånt där. Men det händer saker hela tiden och frågan har blivit någonting på allas läppar, tror jag. Så det, och det roligaste är väl just att det är nästan, jag skulle nog säga att det allra roligaste är att det faktiskt kommer en efterträdare. För det betyder att det här är i rullning ordentligt. Så tack så mycket för de här åren. Nu ska jag göra någonting annat. Tack. Och jag ska be att Johanna Lindbäck kliver upp på scenen. Det förefaller som du är välkänd för många här. Men det finns ju också en motiveringar och programförklaringar kring hur du vill arbeta. Och då har du sagt så här i det pressmeddelande som snart kommer att gå ut. Föräldrar är superviktiga som förebilder. Jag tror att vuxna män måste börja läsa mer för att inspirera unga pojkar att upptäcka litteraturen. Men jag vill också ta
kom in på lärarutbildningarna, träffa rektorer och skolpersonal och påverka den vägen. Och juryns motivering lyder så här. Johanna Lindbäck har visat att hon har en genuin kärlek till litteratur och ett starkt engagemang i läsfrämjande frågor. Med sina böcker En liten chock, Min typ brorsa, Saker som aldrig händer, Välkommen hem och Som om jag frågat har hon skapat sin plats i den samtida ungdomslitteraturen. Hon har dessutom byggt upp en stark närvaro i sociala medier, bokhoran, som möjliggör direktkommunikation med läsarna. Och jag och alla vi andra här vill önska dig ett varmt lycka till i det här arbetet som vår nästa läsambassadör. Man finns ingen anledning att vänta med utmärkelser. Det står läsambassadör på den här också, men 2013 till 2015. Jag tror inte du kommer glömma att du är det, men du kan titta på den och hämta styrka i den. Får jag sätta den här? Ja, det är jättebra. Det går bra. Varmt tack och lycka till. Jag har en liten följdfråga till, eller en fråga till Johanna Lindbäck. För de som inte känner dig, även om du är jättevälkänd, vad är det som är det viktigaste i det här sammanhanget? Och vad är det du brinner för? Alltså, jag är ju lärare, jag har jobbat som lärare ganska länge. Så jag tycker att skolan är jätteviktig, för det är en sån här arena där man verkligen når alla föräldrar. Så det är därför jag tycker så mycket, eller trycker så mycket på skolan. Så att om man kan få till någonting bra arbete i skolan med läsning, då tror jag man kommer jättelångt. Okej. Okay. Ja. Tack. Tack. En applåd igen till dig. Du förtjänar det. Hur känns det för dig nu när en sån här bok kommer ut som verkar så påkostad? Jag har varit intervjuad av Berit flera gånger. Så att jag har följt den här boken från ett år tillbaka. Jag visste att den skulle komma. Så det är ju fantastiskt att dokumentationen. Ja. Du är ju en av de som har grundat själva konstepidemin och så kommer den här boken ut nu. Hur känns det? Ja, det känns bara bra tycker jag. Men jag blev intervjuad av Berit. Ja. Och det lär finnas med i boken. Jag frågar just det här kommunalrådet här som jobbar med kultur. Vad hade Göteborg varit om inte konstepidemin hade funnits? Kunde han svara på det? Nej, men han sa det att det är väldigt viktigt att det finns. Ja, just det. Ja. Vi hade ju väldigt mycket stöd av Bengt Göransson. Ja. På det mera teoretiska planet. Han såg det som ett samhällsfenomen. En rörelse kommer underifrån. Ja. Och växer upp till och blir väldigt väl förankrat. Det är bra att få en sån kontakt. Ja visst. Men ni har jobbat jättebra. Ja, hoppas det. Ja. Så jag hoppas på fortsatt flyt epidemisk väg och att varje samhällsdroppe får bli smittad av konstepidemin och fortsätter föra den vidare mot evigheten. Tack så mycket. Den berättelsen, alltså i kapitlet som jag har döpt till berättelsens början, den är ju som en göteborgsk skröna. Skillnaden är ju bara att den här skrönan är faktiskt sann. Och den känner jag att den skrönan måste bara berättas.